riksväg 41 mellan Horred och Väddige för dig som åker i södergående riktning där ungefär mitt emellan. Hej, idag ska ni få följa med på en resa till ett gömsle som en kompis har. Och det har varit kallt i natt. Det är väldigt halt. Det har varit minus 5-6 grader här på morgonen. Men just nu så kommer det tydligen in en varmfront. Så jag tittar på termometern. Det är 2 grader. Vi ska titta på om vi kan få tag på lite glador, lite foto, lite film. Ormvråkar. Eventuellt duvhök, nötskriker, skator och kråkor naturligtvis. Det kommer då att bli ganska kallt i gömslet tror jag. Så att jag ska gå och bära ut kött först. Jag har en kompis som kommer med och hjälper mig att bära ut. Och sen går han tillbaka och då lurar man fåglarna och tror att det är tomt i gömslet. Det brukar fungera bra. Det är väl korparna som är lite CSO. De klarar att räkna. Men övriga fåglar verkar inte klara att räkna. Så går man två tätt ihop ut. Och går tillbaka. Den ena går tillbaka. Så brukar det inte ta så lång tid förrän i alla fall ormvråkarna och nötskrikarna är tillbaka. Och sedan så kommer ju korparna naturligtvis. Skulle vi ha riktig tur idag så kan det till och med komma någon örn. Vi får se hur det går. Som ni ser så är det fortfarande mörkt ute. Klockan är 7:15 på morgonen. Och normalt sett så brukar man väl sitta i gömslet vid den här tiden. Men idag, eftersom jag ska filma, så kör jag lite senare. Kompisen har lovat att ställa upp som sagt också. Så vi håller tummarna. Vi får se hur det blir. Ja, då har jag kommit ytterligare närmare gömslet. Nu kan jag tala om för mig att varmfronten har inte nått hit. Vi har minus 3 grader här. Så det lär bli kallt i gömslet idag. Vi får hålla tummarna på att solen kommer upp och värmer till lite grann. Men det ska bli mycket intressant. Och det är för det första dagen här i södra Sverige som det är kallt. Det innebär då att vinden ligger rätt också i förhållande till gömslet. Det gör att jag kommer få fåglarna flygande in mot gömslet. Så det ska bli väldigt intressant. Jag har precis kört förbi en by som kallas för Göstorp. Och många korpar var ute på flög. Och till och med en ormvråk så här tidigt satt på åkern och skulle äta mask. Så jag tror att det blir en fantastisk dag. Visst är det härligt med sådana här ljuvliga morgnar. Nu är det minus 3 grader. Solen kommer att gå upp här om 22 minuter. Och det börjar ljusna ordentligt redan. Och man har ju härlig musik faktiskt. Och sen väntar ju kaffet och mackorna i gömslet. Det ska bli väldigt trevligt det här. Och maten ligger på plats och det är en fantastisk morgon. Ni får titta ut här så får ni se hur det ser ut. Och här inne har jag då mina objektiv och min termos. Även min handsprit.
Jag pratar lite tyst nu för att det kan ju komma någonting. Men nu ska jag göra mig helt färdig. Sätta igång. Ljudanläggningen är igång där ute. Jag ska sätta på hörlurar så att jag hör när de kommer. Vi ser fram emot spännande dag. Ja, då har jag strax fikat färdigt. Nu kan jag prata lite högre för nu har jag fått på mig hörlurarna. Så jag hör när fåglarna är utanför. Väldigt tydligt. Det har varit en korp framme. Jag vill visa lite grann att jag har en fläkt som står här och blåser på rutan. Och den kör jag köpt på Biltema. Den kostar 149 kronor. Kopplat till en powerbank. Och den håller faktiskt rutan ren ifrån imma. Även om jag sitter här med en rykande kaffekopp. Sedan har jag också. Ni ser att det här är kallt inne. Det är fortfarande minusgrader ute. Sen har jag också en sån här. En Little Buddy heter den. Jag tror den kostar 1400-1500 kronor. Och med en liten gasol som varar 12 timmar ungefär. Så om det skulle bli för kallt här så får jag tända den. Men i och med att jag tände den så börjar det imma direkt på rutan. Så jag kan inte ha den. Det kan inte vara för varmt här inne utan det får vara lagom. Vad som har hänt idag är att jag har haft en korp framme. Sittande 30 meter fram i trä och skrek. Och jag har spelat in ljudet. Nu hör jag korpar som är på gång in. Och så därför så får jag väl kanske sluta. Nej, de slutade. Jag ska berätta lite om gömslet. Det är byggt på en mosse. Kallades för stora mosse. Men det är alltså går inte att jämföra med den stora mosse som är i Småland utan den är väl en 200 meter i diameter ungefär, det är allt. Men på 70-talet så dikades det här och det innebar att det blev först nu som det har börjat växa lite träd från 10-15 år sedan. Så att numera kan man gå ut på den och i kanten på denna mossen så finns det här gömslet. För att kunna fota så är det spegelglas, det är kristallklerglas, 4 mm stoppsol och det går alldeles utmärkt att fotografera igenom. Det är bara att det tar 2 bländarsteg. Så därför så kör jag med, nu på morgonen, så kör jag med 2,8. Sedan kan jag sätta på mitt 800 mm lite senare när solen kommer ner på mossen. Och då är det ju 5,6 för er som vet om hur kameran funkar. Som sagt då, det är lite blött att gå hit. Och lite frostigt och tungt att bära ut köttet. Men stegen börjar bli upptrampad mer och mer efter flitig användning. Så att det blir lättare och lättare. Vi får se vad som händer här under dagen. Oj, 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 oj. Sitter en korp precis, han kom precis och landade här. Jag var tvungen, vänta lite. Jag ska få se bilden sen. En ormbråk, landade i en i tallen här. Vänta lite. Jag ska bara ta den. Och längre bort kommer det en ormbråk till. Nu ska vi se. Här kommer något stort på himlen också. Ja. Det är alltså en glada som dyker upp här också. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jättefint.
Ja, som sagt, nu börjar det hända saker här. En glada, alldeles precis utanför. Sitter och putsar näbben. En glada till. Och en där uppe. Oj, vänta lite. Den kommer flygande mot mig. Du, där tror jag att jag fick rätt på. Får vi se hur jag får för bilden. Ni får återkomma till detta sen. Mycket intressant. Jag återkommer. Ni får se bilderna efteråt. Och filmen. Ha det bra så länge.